Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle titta lite mer på en lite mer EDC-aktig kniv. En fältkniv från amerikanska Gerber. En Gerber Fastball. Gerber har ju som märke ett lite skamfilat rykte. Det är ett av de riktigt klassiska gamla amerikanska märkena. Det tappar väl dock lite status när de blev uppköpta av Fiskars någon gång på 80-90-talet tror jag. Och man förflyttade mycket av produktionen till Kina. Tappar väl en del i kvalitetskontroll och man gick över till man började använda ganska lågkvalitativa stål, de så kallade kinesiska bokstavsstålen, och till råga på allt så valde väl Gerber ofta att köra på de allra enklaste av de här stålen som 5CR eller 7CR. Den absoluta dödsstöten, som jag inte tror att det var, jag tror att Gerber mår ganska bra och Fiskars också för den delen. Men i själva knivcommunityn eller vad man ska kalla det var väl kanske när man gick ihop och gjorde ett samarbete med tv-legenden Bear Grylls. Jag vet inte hur hans förnamn uttalas. En överlevare i alla fall på tv. Och gjorde en ganska stor knivserie och tillbehörsserie med hans namn så att säga. Många tyckte väl att knivarna inte var så där jättebra, och visst, en del var väl inte de bästa, och de bästa var väl i alla fall ganska saftigt överprissatta. Även där körde man ju på ofta icke utmärkt stål, och vad man kan gissa och vad det framkommit så var det ganska lågklassigt stål. Gerber har dock på sistone återtagit lite av sin forna glans i alla fall. Man har tagit fram en del ganska intressanta modeller. Och framförallt de USA-tillverkade knivarna hålls med ganska blida ögon.
min favorit är nästan Gerber Strongarm. Och den är ju en fastbladare gjord i USA. Man skippar väl även här bokstavsstålen så att säga. Och på många kör man ju med amerikansk 420 HC. Som väl inte är något superstål direkt utan ett ganska billigt stål. Men inte dåligt för den delen. Nödvändigtvis. Det här är en Gerber Fastball som sagt. Och i den här har man väl gått ett snäpp längre. Och de har naturligtvis andra knivar också. Men med bättre stål. Men här har man i alla fall ett S40V eller S30V. Ett superstål eller vad man nu kan säga. Absolut inte det finaste men ett väl ansett stål. Och det är ju inte alla Gerber-knivar som har det. Ja. Så här sitter kniven i fickan. Ganska diskret, dock inte direkt någon deep carry. Kniven har ett handtag eller skål man ska säga i aluminium. Anodiserat. Det finns väl lite olika färger. Ett pocketclip. Inte deep carry. Går att sätta tip up, tip down. Kommer tip up höger som standard. Går också att sätta för vänsterhänta men bara då tip up. Lanyardhål öppnas med flipper. Q-lager ligger den på så den öppnas ju tämligen lätt. När jag fick den här kniven som nu är helt okej centrerad var den inte speciellt bra centrerad. Jag var på den någon gång, satt som sten den här så jag tror att man hade en riktigt ordentlig Loctite. Sen, utan att det hjälpte då. Sen var jag på den igen för jag var så trött på, den var inte så att den gick emot, jag hade blade rub eller något men ja, jag störde mig lite på den. Det är trots allt en lite dyrare kniv så jag var lite irriterad på det här att den inte var centrerad. Så jag tog en till fräs på den och jag trodde faktiskt inte jag lyckas då heller. Jag tyckte inte jag kunde rubba skruven knappt men den flyttade sig någon lite millimeter där för bladet var i alla fall perfekt centrerat. I och med det så var den väl lite svåröppnare. Den är fortfarande extremt enkel att öppna. Det går dock, man måste dock mena att man vill öppna den. Då går det bra. Gör man ett fesigt försök så gick det också bra. Ja. Men inga problem att öppna den och den öppnar ju riktigt snabbt tack vare Q-lager. Bladet, jag vet inte, det är lite chipsfoot-aktigt. Kanske en reverse tanto, vad vet jag. Något mellanting mellan chipsfoot och reverse tanto. Märkt med Gerber-loggan och på andra sidan så är det ju då Made in USA, Portland, Oregon. Också en stålet och ett Q-lagermärke. Halvsnygg. Backspacer. Som EDC-kniv är det väl kanske inte främst i skogen man har den. Även om det funkar också till lite lättare uppgifter. Utan det kanske är att man har det väl mest under dagen för att göra enklare knivsysslor. Men som synes, man kan laga lite mat med den. Den är väl inte perfekt till det, inte optimal. Man slår i med flippern ganska mycket men det funkar. Men lite vardagliga sysslor är väl mest en EDC-kniv. Kommer till sitt bästa med. Vi kan väl titta lite på den.
ska jämföra lite storleksmässigt så är det här en lite mindre kniv. Men vi kan väl börja med Benchmades 940. Som den väl sett som en utmanare till, om man säger så. Ungefär samma storlek. Lite längre skäryta ägg på Benchmaden. Men ja, tämligen jämförbara. Spyderco Para 3. Också ganska jämförbar i storlek. Om man tänker på Benchmaden och inte Para 3 utan Para 2, så har ju de samma stål som fastballen. Para 3 har ju ett annat stål. Lite mer skogsaktigt, en Eka Swede 8 jämförbar med. Nu är ju Ekan betydligt kraftigare över ryggen. Eller betydligt, den är i alla fall kraftigare över ryggen. Men annars storleksmässigt ungefär samma. Fällkniven U2 är ju lite mindre, så jag vet inte varför jag tog den här. Men ja, inte riktigt jämförbar. En annan populär kniv nu är ju Civivis Elementum. Tappar namnet där ett tag. Som också är ungefär samma storlek. Det vill säga en lite mindre fällkniv får man väl säga. Det är inte Victorinox-storlek direkt. Det finns ju också olika storlekar, men i alla fall lite mindre. Gällande EDC och knivlag tänker jag inte hålla på att uttala mig om något här, men formen på den här gör väl att den kanske gör sig bäst när man EDCar hemma eller på jobbet eller så. Kniven öppnas som sagt med flipperfena och stängs med en liner lock. Som har vandrat 100% och lite till. Den var, ja, det tyckte jag var lite bekymmersamt, men visst. Lite, ja, 100% den, innan jag justerade bladet så vandrar han till och med lite till. Så visst, jag hade gärna sett att den hade tagit lite tidigare, men visst, den funkar, så det är väl inget problem. Nu har ju kanalen trots allt hiking i namnet, så vi får väl göra lite skogsaktiga saker med kniven. Det är inget man klyver ved med, så det går ju åt något annat om man tar med den ut. Lite feather som man vill göra sig lite eld och ta sig en kopp te på kvällen ska man kunna göra i alla fall. Som sagt, ingen hårdarbetare, men visst funkar det här bra. Och ett stål som håller skärpan hyfsat. Dessutom. Spetsen är ganska delikat på den, så man får väl vara lite försiktig. Inget man vill ta i allt för mycket med den. Funkar väl.
det stora hela tycker jag att Gerber Fastball är en ganska trevlig liten EDC-kniv faktiskt. Den har sina skavanker och full betraktas kanske som fulsnygg. Dock ett riktigt trevligt stål och en ganska kul och trevlig kniv och även lite småbehaglig att ligga och fippla lite med. Ja. Lite kul att leka med så att säga. Det brukar ju knivar med kullager vara så. En bra kniv och prismässigt så är den ju lite dyrare. Jag köpte den på rea. Ville inte köpa, jag gick och suktade ganska länge efter den. Jag ville inte köpa den till fullpris. Utan jag köpte den för ett antal hundra billigare än vad den ligger på. Men jämfört med en Benchmade 940 så ligger den ju under åtminstone halva priset när den är fullprisad. Och kanske nästan som man får 3 940 för det priset jag köpte den för. Så passar man på när det är billigt så är den helt klart värt det. Och gillar man Gerber, som inte så många gör men jag tycker att det är helt okej, så är det ju kul med amerikanskt tillverkade lite mer kvalitetsaktiga Gerbers. Och med de orden så tackar jag för mig och hoppas att vi ses i skogen nästa gång. Kanske vi gör något mer skogsaktigt än EDC, vem vet? Tack och hej!